Men jag tänker också på. Det här är ju som sagt skattepengar. Många har ju försökt, när de har kommit lite mer på fötter, att betala tillbaka. För Det det ska man göra när det börjar gå bättre. Samtidigt så hör man nu att Volvo, till exempel, lastvagnars ledning... De företaget har fått över en miljard i pandemistöd. Och så delar man ut mer än man brukar till ledningen, 118 miljoner i bonusar. Det där tror jag många reagerar över. Det är ju skattepengar. Det är klart att man reagerar. över det. Mm. Här är det liksom, de här stöden är finansierade av skattepengar från vanliga löntagare. Vanliga löntagare som ju inte har någon bonus. Det är klart att det sticker i ögonen. Ja, och då tänker jag, dels är det så att i regelverket så står ju att man ska minska sina, försöka minska lönekostnaderna och det är klart att bonus är liksom en del av det. Mm. Frågan är då hur lång tid från att man fick stödet så gäller det där. Och Det är ju nu, det är en tillämpningsfråga för det här Tillväxtverket, det är ju de som är ansvarig myndighet, får titta på det. Men med det sagt så är ju jag såklart, när, när vi summerar corona så finns det många saker vi ska utvärdera och det är många stöd som nu är helt nya, både permitteringsstödet, omställningsstödet. Och där måste man naturligtvis titta över hur regelverket har fungerat. Vilke... Jag tvekar inte att skruva i det. Och skruva, men vilken makt har du som finansminister att säga till Volvos ledning att det här är inte acceptabelt när ni har fått ett sådant stort stöd som en miljard. Ni måste betala tillbaka. Mm. Nej, just på det sättet styr ju inte jag över, över enskilda företag. Och det är ju inte, det Men är inte de är inte förknippade som... med... Precis. Och där är ju Sverige, det är inte ministrar som styr liksom i ett Nej. enskilt ärende. Utan det skulle då vara det man kallar för ministerstyr, mm. Utan Det gör ju myndigheten. Det jag kan göra det är att skruva lagstiftningen framåt. Det vill säga, att får man skattesubventioner eller skattemedelshjälp då måste man också... Det är förpliktigare. Ja, precis. Så, ja, men om man skulle titta på hur lagstiftningen ska se ut. Om det visar sig att det här är möjligt med dagens mm. lagstiftning då, när vi liksom tittar summerar corona, då måste man ju se... Ska man ha liksom längre karensperioder innan man kan få ge bonus, till exempel? Det